Sojmorojnekojt. Det mojsta rojnebojt. Det regnar nu. Förlåt, jag ska prata. Mojnehoj. Förlåt. Välkomna ska ni vara tillbaka till Synkat podcast. En podd där vi av någon anledning bestämmer oss för att vi ska variera lite intron. Så ena veckan är det min tur att säga någonting i introt och andra veckan är det du. Och det blir aldrig bra. Nej. Kan vi liksom bestämma oss för någon av oss som gör det mindre dåligt? Och så kan vi bara köra på det spåret så det inte behöver bli halvbra. Vi får försöka. Kan vi inte pröva min intro-idé? Vad var din intro-idé? När vi inte har något intro. Jaha, just det. Och sen... bara pang på. Pre-recordar man ett intro efter vi har spelat in. För då det kan bli bra, men det kan också bli plastigt. För att, vi kan förklara din idé för de som lyssnar. Välkommen till Synkat podcast. Nu är vi ju mitt i. Det här är avsnitt... Noise. Oh, just det! Jag glöm inte bort det. 69. 69. Alla som har dålig humor skrattar nu. Välkomna till er andra som bara vill att det här ska vara över. Min idé är inte min idé. Men podcasten jag lyssnar på till och från. Idag senast faktiskt. Inaktuellt. De brukade göra på den tiden som det var. I de tidiga Jonas och Jakob-dagarna. Mm. Nej, i de sena Jonas och Jakob-dagarna och de tidiga Jonas och Hans-dagarna. Det byts ju. Jag är glad att jag inte blivit utbytt än. För jaha, man kan göra så alltså. Ja, han har gjort det. Han har bytt hur många gånger som helst. Oh, så jag kanske ska så det här skicka var in CV om du vill ta över Josefs plats. Ja, men senast de bytte så var det co-hosten fick åka till sjukhuset, fick lite problem med hjärnblödning. Mm, kul. Så jag får väl gå så långt kanske ifall du ska bli av med mig. I alla fall... jag kan inte komma framåt. Snart får du ju hjärnblödning om du sitter här. Ja, jag tror det faktiskt. Det känns som det. De brukade göra i början av varje avsnitt, och då vet inte jag ifall de hade pre-bestämt vad de skulle prata om, eller ifall han faktiskt spelade in det här efter avsnittet de hade spelat in. Då sa han så här. Han sa något roligt citat. Det är därifrån jag snor alla mina roliga citat. Okay. Från honom. Sa någonting kul, typ så här bred har inte påvens öppning varit sedan han hälsade på mig i Tyskland 86, typ, säger han. Okay. Och sen så pratar de om att i dagens avsnitt så pratar vi lite grann om det här och det här. Och sen har Hans någon rolig krimberättelse som han ska fånga oss med. Som en liten teaser-trailer i början. Precis, som en liten, tänk dig en julvärld för varje avsnitt. Ja. Här kommer Karanka och hans kompisar som ska ha världens sämsta podd i en timme. Eller det här som är på skogs-tv när det är någon dramatisk serie. Eller någon sån här reality show och så ska det bli reklam. Mm. Coming up after the commercial break. Så man vet liksom vad man har att förvänta sig. För att hålla folk kvar. Det är min idé. Ja, men jag tror som jag har snott. Kanske testa. Vi kan testa det ett avsnitt någon gång och sen bara se hur fan det funkar. Ja. Ja. Det vi pratade om det förra avsnittet, det är som press på det här att göra intron. Ja, det är kanske liksom bästa medicinen för att det är som press att göra intron är att ta bort intron. Ja, men det är inte så jag tänker. Nytänkande, vi börjar med outrot. Ja. Vi har bara outropodden. Tack för att ni lyssnade. Tack för att ni lyssnade. Vi hörs, hej då. Nu är vi inne i det. Det tog 5 sekunder. Vi har haft det här introt i 4 minuter för att jag har tillåtits babbla så här mycket. Jag vet, men det är ju någonting måste man också fylla podden med för att annars är det ju inget som vi har förutom det här. Det är vecka 4. Välkomna. Ja, vad har du sysslat med den senaste veckan? Innan vi går in på det här, fan, nu har vi ju, kolla, ni som kollar på YouTube kan se Josef Herminstein. Ja, Herminstein! Alltså, das ist mich. Jag har... jag fick så mycket skit, nej det fick jag inte, men jag fick lite skit för mitt värdelösa Instagram-inlägg på våra sociala medier. För att man inte såg våra outfits som var meningen att jag skulle visa upp. Men jag kände, det var ju antingen det eller att man inte kunde se alla strumpor. Mm. För att när man ska lägga upp flera bilder så kroppar de ju efter den ena. Mm. Eller den andra. Ja. Olivia satt sen och så här, men det är ju bara zooma ut lite grann och screenshotta och så här. Jag bara, fan, orkar inte!
Jag är 29 år gammal i år. Fan, det ska inte vara så här svårt att göra enkla Instagram-inlägg. På min tid så var alla Instagram-inlägg fyrkantiga. Ja. Kvadratiska. Mm. Så att, ja, det var, gick lite tufft till. Så därför kompenserar jag, ser ut som en liksom så här, avsmalnad skogshuggare som gick fel efter jobbet idag. Som bara käkar bark. Bark. Men ja, det är så roligt bara att... du skrev till mig kvällen innan eller två kvällar innan. Och hade du bilden på de här strumporna så kan jag ta den och så kan jag lägga upp. Och så. Jag bara, nej, det sa jag inte. Nej, vad var det jag sa? Jag sa... Du bara la det här i mitt knä och då kände jag nu tycker att han, jag inte tar tillräckligt mycket ansvar för det. Podden. Jag trodde att det, för att jag tänkte att ja, men, skicka bilden på er outfitsen så tar jag den. Du skickade ju bara den. Du... Ja, jag skickade bara den, den ja. Bilden på jag er, bara er bilden outfits. På mig och min sambo Olivia, våra München... nej, vad fan heter det? Lederhosen. Nej, vad jag heter det? Oktoberfest München. München, hov, jag blandar ihop. Så skickade jag den. Mm. För att jag hade för mig att vi hade pratat det på en så att den måste läggas ut. Ja. Så då bara jag skickade den till Matte så han har den han kan lägga ut. Ja. Och skrev du snygga. Jag säger hell yeah. Och sen skrev jag... Nej, ja, det är jag som har fuckat upp här. Ja, vad skrev jag? Du skrev, lägger upp den med strumporna på synkat på torsdag, frågetecken. Ja. Yes. Och då trodde jag att du skrev, så att det var ett frågetecken, så trodde jag att du skrev, lägger du upp den på synkat på torsdag? Yes, så skrev jag, I got it. För då tänkte jag så här, fan, han tyckte inte jag, ja, fan också. Ja, men... Ja, för jag tänkte så här, ja, men jag löser det, jag brukar ju lägga upp så här, ja. Jag kan schemalägga så att jag kunde ha fixat det då så att det bara kommer upp automatiskt. Vilken pers det blev, för jag kunde inte schemalägga heller. Jag hade ju tre larm på telefonen att jag skulle lägga. Det är lugnt, jag löser det. Och sen bara, så blir det en inkroppad bild där man ser hakan på dig, Olivia. Fy fan. Och så fick jag kompensera ändå med att gå in och lägga upp outfiten på Instagram story. Fy fan. Alltså, det var roligt att det gick så fel, för jag trodde verkligen att du bad mig att göra det. Alltså det är verkligen som en 50-årig pappa som ska lägga upp en Instagram bild på favoritfotbollslaget som går vidare i Allsvenskan. Och så ser man inte vad som poängen är för att den har zoomat in så mycket. Ja, det enkla lösningen, du har ju redigeringsprogram hemma. Ja. Alltså du bara gör dem i samma format. Jag försökte ju schemalägga det här kvällen innan. Ja. Och det gick ju inte. Det här var också en konversation vi hade. Jag fattar inte varför du inte kunde det. Men du kan ju få pröva. Det finns ju inte ens den inställningen. Liksom. Nej, det kanske är för att du inte har iPhone. Ja, förmodligen. Jag är för normal. Ja, men så jag försökte schemalägga och jag bara, det här gick ju inte bra. Och den bilden tyckte jag var mycket bättre. Det gick lite bättre den gången, jag skulle schemalägga. Jag bara, det går ju inte, shit, men det är lugnt. Jag ska ju jobba imorgon tidigt. Mm, mm. Så jag lägger upp den då. På bussen, typ 6:10 när jag sitter på bussen. Ja. Mm. Och då försökte jag spara den här jag hade gjort till utkast. Gjorde det dagen efter. Så här, astrött, bara okej, okay, jag fixar det här nu. Och så var det så här, klockan var 6. Ja. Och jag tittade så här, okej, den är ute på YouTube. Den var inte ute på Spotify än. Nej. Så jag hade en så här ekonomisk kris, jag på att säga. Men att så här, ska jag lägga ut den på Insta nu? Den är inte ute på Spotify. Men den är ju ute på YouTube. Men bilden ska ju dra lyssningar till vart vi än har det. Mm. Men för folk kan se på Instagram när de vaknar så här, oh, just det, jag ska lyssna på den. Finns ju inte. Vad fan? Nej, och så gör de det aldrig. Men så här, de som lyssnar på YouTube där vi hänvisar till bilder vi ska lägga upp. Jag hade världens kris där. Oh, så jag bara, okej, jag lägger upp den nu. Klockan var typ 6:06. Oh. Jag satt på bussen. Och klickar på utkast. Kan inte ladda bilder. Nej. Vad fan. Allt gick åt. Då hade jag den här stressen också. Jag bestämde mig för att bilden behövde komma ut nu. Alltså det gick bara rent åt skogen. Alltså du kunde ju bara krypa till korset och skriva, nej, det går inte. Kan du hjälpa mig? Ja, men jag skämdes redan för att jag inte kunde schemalägga. Du satt och svettades där på bussen. Och så bara, ja. Jag får väl bara se hakan och sen... jag försökte hitta vad som var rätt. Liksom, aj, fan, jag tänkte, ska jag vända på snitt? Men nu kan ju i alla fall de som verkligen ville se dig i lederhosen. Vad står lederhosen för? Läderbyxor. Men du har ju inga läderbyxor. Nej, det har man läderbyxor på sig? Ja, de är gjorda av läder. De är gjorda av läder, de är byxor. Det stämmer. Så kan man se det på YouTube om man kollar nu.
Pang. Här ser ni nu, de är lite lösa för att jag sitter ner. De är bra när jag står upp. Men, ja. Det här är alltså virkade hängslen som min sambo har gjort för hand. Jättefina. Väldigt duktig på att virka. Fick, just det, du får hälsa din sambo. Hon fick många komplimanger. Vi hade lite besök igår som kom och tittade på den lilla skiten. Ja, just det. Och fick mycket komplimanger för den hunden som hon hade virkat. Ja, den tycker jag är superfin. Som en hund som man kan plocka bort huvudet på, så är det en massa ringar i. Som en tax. Långt som en tax typ. Så kan man, så ska barnen hålla på och dra i de där ringarna. Och bara, i med ringarna och så på med huvudet. Och så, bara, är det ju olika färger på ringarna. Kan man, och så är det olika färger på staven inuti taxen, vad fan ska jag säga. Ja, precis. Så kan man föra på ringarna i rätt färg och så lär man sig. Hon kan sånt där. Ja, det var jätte, hon fick mycket komplimanger. Så det för vidare. Eller så hör hon det här. Tack Olivia. Och jag åker liksom på räkmacka med att hon är så kreativ med presenter och så här, och kan göra mycket själv. Jätteduktig på att göra saker som inte bara är så här, jag ritar en bild eller jag skrev en dikt typ. Man bara okej. Okay. Gå och dö. kan faktiskt hitta på saker som är praktiska för folk också. Mm. Men jag åker ju bara på räkmacka. Jag kan ju inte. Jag kan ju dels jättedålig på att hitta på presenter som inte är så här enkla presenter. Köp en flaska whisky till någon. Mm. Jag köper en stock snus. Vad fan? Ja, eller sådana presenter som är så himla tydliga. Alltså så här, när du har ju så himla tydliga intressen som vi har pratat om det här tidigare. Du blir jätteglad om du får Magic the Gathering kort eller en discgolfsdisk och alltså det är tydligt. Men om det är en person som inte riktigt har ett sånt intresse. Brinnande intresse för någonting. Nej. Eller så kan man känna så här att det känns för lätt att ge en sån present så där liksom. Känn inte så. Om det är lätt att ge, då ger man det. Ja, det tycker jag i alla fall. Men ibland kan man ju känna så här, som den som ger presenten, att man vill ha lite mer omtanke. Liksom, så här, bara, det här är inte en present bara för att du gillar Vänner-serien. Utan det här är en present som jag har tänkt att det här kanske du skulle behöva eller vill ha, fast du inte vet om det själv. Ja. Det är den bästa presenten. Jag kanske är för liksom så här, inte konflikträdd, men vad säger man? Konfrontations... fientlig. Ja. Att bemötas på det planet känns för mycket. Liksom. Mm. Det är så här, vad fan? Jag pratade om det här när det var närmare jul. Ja. Då får jag titta på min hand för att tycka att jag är för nära. Nej, jag var väldigt nära på att kunna ta. Jag ville hålla i din hand. Dina ögon bara gick ner mot facken. Jag tänkte titta på min hand. Jag tänkte, nu vill han hålla handen. Nej, men alltså, en av presenterna jag tyckte om absolut mest i julas var den jag fick av det här. Så jag tror det så. Sluta få mig att tappa spåret. Det här är inget bra för mig. Nej, men kör. Vad fick du för present som du tyckte var bäst? Av Olivias farmor och farfar så gav de mig 3 stycken öl och 2 doser snus. Det är jättebra. Och jag bara, det här är ju det bästa. Det är exakt det här. Det är det du ville ha i julstrumpan på morgonen. Det är det jag vill ha varje gång det händer. Om jag fyller år, flaska whisky, fyller år. Julafton, några öl. Mm. Ja, det är de 2 sakerna som händer på er. Eller det är bra att veta. Ja, det är det jag vill ha. Bara. Ja, sånt som jag ändå går och köper till mig själv som kostar skitmycket. Men ändå inte så mycket att det är orimligt att be om det i present. Det är precis, så om ni träffar Josef ute på stan någon gång, så ge honom inte någon så här fanart eller någon så här stickad grej, utan stå där med en flaska Famous Grouse eller vad fan den heter. Nej. Grouse eller Grouse? Grizzy. Det är farligt nära gross. Alltså som, famous gross. Ja. Ja. Känt äckligt. Men ifall det är tysk whisky så är det ju känd och stor. Känd stor. Johnny Sins egna whisky. Jag hörde inte vad du sa. Du är så tyst. Jag tänkte fan, det där var det tråkigaste. Alltså, nej, men jag var tvungen att tänka, vad sa han? Jag hörde, först hörde jag, det var sists egna whisky, men sen kopplar jag. Jag känner mig, jag fick så här, jag började svettas under mössan. Men det är jättejobbigt, det har jag tänkt på några gånger ibland när vi har varit för avancerade i våra skämt. Eller att den andra inte har lyssnat tillräckligt mycket, så det blir tyst och sitter och kollar på varandra. Du borde skratta åt det här. Ja. Men du kan ju skapa saker, visst det. Vi skapade ju lite saker tillsammans förra veckan. Eller jag gjorde inte så mycket, men du var ju här. Ja, just det. Alltså gud, fuck yeah. Ja! Ja, men alltså du vet, så här är det när man intervjuar med mig, när någon träffas med mig och försöker säga, kommer du ihåg det här roliga? Ja. Eller,
Jo, men vi sågs ju här. Kommer du inte ihåg? Hur kan du inte veta vem jag är? Och jag så här, och sen tar Simon upp och bara, ja, just, ja, jo. Jaha. Ja, precis. Men det som, vi gjorde... Macke säger ju att när ni sitter och berättar om det här roliga som händer, och jag ser väl ut som ett frågetecken, jag försöker spela med. Och Macke bara, så här, Josef kommer inte ihåg det alls. Jag bara, nej. Även fast jag försökte att spela med som om jag kunde. Så man... det märks när du sitter och lyssnar. Du sitter bara och ler, säger ingenting. Och man ser att du väntar på att hitta punkten när du känner igen någonting som vi säger. Och sen kommer det aldrig. helt dött. Ja. Ja, förlåt, du såg ut som du var på väg någonstans. Ja, vi spelade ju in lite till din skiva. Ja. Så ingen får upp förhoppningarna. Det är inte liksom en feature sens på Fortnite. På nästa skiva har jag börjat tänka. Jag har kunnat tänka på nästa skiva senaste 4 åren. För att den här skivan har ju varit klar så länge. Bara aldrig inspelad. Då vill jag ha en riktig feature-skiva. Så då kanske... Då är det så här, jag vill ha en vers från någon annan i varje låt. Varenda solo ska jag inte skriva. Jag har skrivit så många gitarrsolon, börjar låta likadant allihopa. Mm. Så... Nej, det tycker jag inte. Jag tycker alltid att dina låtar låter annorlunda. Det är inte någon låt som jag tänkt så här, oj, okej, nu låter det här som den här låten som man gjorde. Ja, nej, så det jag tycker att det är kul att följa dina låtar från första albumet och sen fram till nu och se liksom skillnaden som det blir i alla låtar. Så det är mycket bra. Tack. Men vi spelade in en sångerska här. Jag var kallsvettig inför det, för att helt plötsligt fick jag liksom du har ju bra ljudgrejer, kan du fixa det här? Skriver till Hult. Kan man ha gain på mikrofonen eller hur funkar det? Så för det är alltid Hultan här som har fixat med inspelning och så, även när jag har spelat in låtar liksom. Det är inte, jag fixar ju ingenting, han bara det här ska det vara för att det ska bli bästa ljudet sen i post. Ja. Men jag skrev och jag tror vi löste det bra. Ja, men tror jag. Han skrivit. Nej, han har varit bortrest. Han var ju borta. Jag ringde ju till honom för att jag glömde bort hur låten gick. Du glömde bort vad du skrivit för texten. För jag sjöng på ett visst sätt. Också när Julia då började sjunga hennes del. Julia var alltså hon som sjöng här. Ja. Nu, vi sa aldrig att det var Julia. Vi sa sångerska. Ja, Julia som också är Julia. Jag har shoutout till Julia som också är då min svägerska. Ja. Jag hatar det ordet, svägerska, för jag kommer aldrig ihåg vilket som är vilket. Min brorfru. Ja, det är vatten under brorsonen nu. Ja, det är det faktiskt. Shoutout till er som förstår det referatet. Hon sjöng på ett annat sätt än vad jag gjorde i en del. Och jag bara, textmässigt alltså. Ja, textmässigt, ja. Och jag bara, vad ska det vara så? Vad gör du? Hon bara, nej men det är så, det står så i texten du skickar till mig liksom. Jag bara, shit. Ja, det gör det ju faktiskt. Vad sjöng jag på inspelningen? För det här är en del där vi båda sjunger samtidigt. Det här är refrängen. Ja. Där vi båda sjunger samtidigt. För att hade det varit bara hennes del, alltså en av hennes verser, så hade det inte spelat någon roll. Då hade det inte spelat någon roll. Då kunde hon sjunga vad som helst. Men nu är det så att jag har redan spelat in den andra delen här. Det ligger liksom i Hults dator. Ja. Fy fan. Någon som är dålig i magen igen. Ja. Sitter ovanför. Det där kommer inte igenom till podden. Men vi måste sätta upp en mikrofon där som fångar den. Faktiskt. Dra upp så här gästmikrofonen. Riktig limpa här. Jag tror jag sagt det varje gång. Jag tror jag skrattat åt det varje gång. För det enda adjektiv eller substantivet jag har för att beskriva en riktigt stor prutt liksom. Alltså jag tänker mig en riktig sån fullkornslimpa liksom. Ja, precis. Ja, skitsamma. Den ligger på Hults dator. Men varför hade inte du den inspelade sången? Så varför? Jag har inte den. Jag har ju spelat in en mikrofon in i Hults dator. Har ni hur det funkar när man spelar in musik. In mikrofon in i Hults dator. Jag har ju inte. Men jag tänkte om ni hade någon så här Google Drive eller någonting där ni hade liksom... Ja, men det har vi ju. Men han har ju inte gjort någon premix på den här låten med vocals. Men tänkte om raw vocals och Nej, ingenting sånt. Nej. Det är bara rakt in i hans burk. Och därför så ringde jag till Hult. Bara, tjena man, fan läget. Men jag tänkte jag ringa och kolla om du mår, hur läget är. Det är inte så att jag bara ringer dig när jag vill någonting, utan mår du bra? Eller förresten, jag ville en sak också. Han sa ju där då, ja, jag har precis hoppat av pendeln i Stockholm.
Ah, fan. Okej. Okay. Ja, då är ju facit rätt långt ifrån någon utav oss. Det är inte så att man hoppar på ett tåg. Men kom han ihåg då? Nej, han hade ingen aning. Så det är jag frågade inte ens. Så att han sa ju, men spela in båda versioner. Ja, ni gjorde det då? Nej. Jag tog en utav dem, för jag tänkte det måste varit den jag har kört. Och kom inte så här, så får jag lösa and det. And I walked left, och hon sjunger, and I walked right. Får bara lägga de orden i varsin hörlur, så blir det skitsnyggt ändå. Och så blir det left i höger och right i vänster. Ja, men då får Hult lösa något. Får han, det är knappt man hör vad man sjunger eller för orden då. Ja. Det blir bra. Det kommer säkert bli jättebra. Ja. Men tack för att vi fick låna din utrustning. Ja, tack. Eller varsågod. Det sög att spela in i Audacity dock, måste jag säga. Varför det? För att du kan inte spela in på samma spår och hålla på. Du kan säkert det, bara att vi inte kan hur man gör. Jag klickar markören hit bak och så klickar på record och börjar automatiskt spela in i slutet av spåret ifall du har en annan ljudfil. Ja, det var... Men den kanske så här, de vill verkligen ha ljudspår som jag skickat till Hult. De kanske verkligen vill ha det här tomma delen här så det inte är någon sång, tänker Audacity. Ja, jag löser det med en fin bild i alla fall. Får se om Hult löser den. Ja, just det, med din förklaring, din jävla PowerPoint-förklaring av hur det ska funka. Men jag tänkte på, fan, nu när vi pratar om det här med musik, vi fick ett mail som jag tänkte liksom throw out of a loop här nu, eller göra någonting som unconventional, att ta ett mail så här tidigt. Wow! Ja, men brukar alltid köra det i slutet. Kul, ja. Men då får ni som brukar stänga av efter reklamen höra ett mail för en gångs skull. Jag tyckte att det kunde vara en liten, eftersom att du håller på med din skiva nu och är inne i det här med musik och låttexter och sådana saker, tänkte att det kunde bli en kul liten del här. Så det här är från Kaspar som skriver: hej Makrill och Gloska. Jag vet inte om det är en glotenloska eller vad fan det är. Hatar podden, men skulle jättegärna veta vad Josef tycker om min låttext som jag skriver. Här är ett utdrag av låten. Vad kan jag göra bättre, tycker du? Är du med då? Jag kommer säga den. Okej, är den på svenska eller engelska? På engelska. Okej. Okay. Är det tydligt separerat in i versdel? Alltså så här, tempusdelar? Det är bara en... Är det en löpande text om du läser en bok? Eller nej, det är ändå, jag tror, tycker ändå det är tydligt här, men det är bara fem rader. Jag tror inte skickat hela. Okay. Så här då. Now I'm different, I will not lie. As I told you in the letters I've sent, I love you till I die. Our bond was stronger than the bond between a mother and son. My life was ended before it even begun. Jävlar, det var lite mörkt. Ja, det var lite mörkt. Vad känner du där då? Vad skulle du ge texten? Alltså, grammatiskt, om man kan säga begun, eller man måste säga began. Oh. Och det kan bli jobbigt rim. Så kolla upp det grammatiska. Det är ett tips, för att det har jag gjort fel så många gånger. Jag säger, fan vilket bra rim. Och så är det helt fel grammatisk uppbyggnad. Så när man inte... Jag är inte från ett engelsktalande land. Och då är det väldigt lätt att missa de här began, begun eller struck, pluck, stuck. Mm. Alla så gör en dubbelcheck på den. För att det kan vara så att man får byta rimord där. Rhymes.com kan man gå in på sen och lösa det. Kan man skriva en låt som har lika bra text som Taylor Swifts Anti-Hero. I keep on dreaming from pleading and I watch as you wheeling. I scream in. Så den här texten är definitivt bättre än Anti-Hero till Taylor Swift än så länge. Om jag ska rate den här texten på skala 1 till mörk kärlekslåt, till 1 till second hand serenade, så är du verkligen där uppe. Absolut ingenting fel på den här texten. Det är en rakt fram broken heart kärleksstory liksom. Och det är väldigt vanligt sätt att skriva musik på. Jag har skrivit en massa låtar på så sätt. Det är ganska så bekvämt och enkelt att skriva inom den sfären, för att det är lätt att hitta metaforer och sånt så i hela den. Så definitivt skitbra text. Hur texten blir tror jag kommer fram rätt mycket också i vilken typ av låt den är till. Som jag säger, så känns det som att det här är en second hand serenade, akustisk gitarr eller kanske bara piano. Här har de ju skickat, han har skickat ackord här med. Okej. Okay. Står gitarren där på riktigt, för att du har du för mig nu sa att du har spelat. Okej, jag ska se här nu. Jag ska se här nu om jag kan du ackord fortfarande? Ja, men vad fan.
Okej, vi ska se då. Gitarristen i ett metalband. Vi får se om jag kan hitta melodin här, får vi se. Ja. Det kanske inte var den stämmaste. Men stämda gitarr. All right. Vad OK stämmast. Now I'm different, I will not lie. As I told you in the letters I sent you, I love you till I die. Our bond was stronger than the bond between a mother and son. My life was ended before it even begun. My friends made me forget you for a while. Jag känner igen den här låten. And I stopped thinking of you for a moment of my life. Put on a mask and fake a smile. Fuck maybe off, a scar hit in the night. Fy fan, det här är årets fucking prank! Fy fan! Oj, oj, det här kommer behöva lite förklaring. Wow! Så här. Fy fan, här sitter jag och är seriöst musikalisk analytisk. Jag försöker bara vara hjälpsam, så är det världens sämsta låt. Det här alltså, jag fejkade ett mail här. För att det här är min och Josefs låt som vi skrev när vi var typ 13 år gamla eller något. Wow. Fake a smile. Kommer du ihåg Second Band Lemonade typ? Kommer du ihåg att nej, vi sjung den här för våra då. Usch, alltså kommer du ihåg att du sa på mitt bröllop, eller för du lurade ju upp mig på i ditt tal, oh, att vi skulle, att jag skulle spela en låt, och så oh, sa du så här, ja, oh, vi ska spela Fake a Smile, och så oh, sa du nej, jag bara skojar, jag vet inte var den är någonstans, jag kommer inte ihåg ackorden, så vi kommer spela något annat. Sen så var det en kväll eller en eftermiddag när jag var här på kontoret. Oh. Och jag vet inte om du ser det, men det står mitt gitarr case där, mitt fodral. Det såg jag häromdagen, ja. Och så bara skulle jag byta gitarr eller vad som var i den. Och sen bara, fan, det är någonting här i facket där framför. Det är som, finns som en liten fack där man kan ha låttexter och grejer. Och det jag hittade var det här. Alltså, han har gömt saker under sin stol igen. Jag har snott min lillebrors musik. Det är du som har snott den och sen gett den till mig. Om du öppnar där, alltså det ligger massa. Åh, Adam, shoutout till min lillebror. Det här är hans 4A musik. Jag snodde hans musikperm. Och där ligger originaltexten. Wow. Kolla vem det är som var. Joseph and Matt. Joseph and Matt. Så vi skrev alltså en kärlekslåt. Jag vet inte om man kan kalla det kärlekslåt. Den är väldigt sorglig. Ja, det där är manus i den magiska atlasen. Vad är det för något? Det var filmen som vi gjorde på så här filmjurin. Oh, den filmen som är borta. Åh, oh, herreskap. What? Ge mig Fake a Smile låttexten. Det finns några saker som vi behöver gå igenom här. Namnlös. Plucking slash intro vers C slash A-moll. Eller C om. Har jag, är det här låtar som jag har skrivit? Nej, vissa låtar är också låtar som är alltså riktiga som låtar. Finns. Ja. Jag tror att vi får, det där kände jag igen, tyckte jag. With every appearance by you. Det där är nog Second Hand Serenade. Det är Second Hand Serenade. Ja, där. And you're lying real still, but your heartbeat is fast as lying mine. Ja, Second Hand Serenade. Men jag tänker att will you stay away for me? Alltså, det här, när jag, kan du tänka dig att jag kastades tillbaka en hel värld när jag hittade den här. Men det sjukaste, det här, you say we need how to save a life. Men det sjukaste var inte ens det här som jag hittade. Vet du vad jag hittade mer? Hell of Earth! Ja, det är massa originalmanus till olika kortfilmer som vi gjorde. Och bilden som Josef ritade. Wow! Det kan ni se på YouTube nu. Alltså, håll upp den för din kamera, ja, så du kan se där. Josef ritade liksom introbild till sista avsnittet av alltså jag har, det här är helt otroligt. Alltså jag kastade det så jävla långt tillbaka när jag såg det här. Men vet du vad det sjukaste var som jag hittade i? Nej. Det kommer jag berätta efter den här korta reklampausen. Okej, okay, så det sjukaste som jag hittade var ett pass. Ett av mina pass. Alltså jag har inte öppnat den där på typ 10 år. Och där ligger, och jag bara så här, när
trodde jag att vi skulle åka on tour i Europa eller något. Just in case. Ja, men alltså om vi har svängarna förbi någonstans. Ja, jag vill att vi ska stanna kvar lite här vid Fake a Smile, för att vi har pratat så mycket om den här, för vi har ju bara kommit ihåg refrängen liksom. Ja. Put on a mask to fake a smile. Ja. Men det finns guld här. Så det var ju jättekul att du ändå inte kände igen den delen, för det var andra versen, så jag safeade lite där. Så jag tänker gå vers för vers här, så får vi se. Så första versen går: Can't you see what I'm trying to say? Can't you just understand? Det är ett bindestreck där, för jag antar att man ska sjunga Can't you just understand? Eller alltså så. Can't you hear me crying every day? Crying because I want you to understand. Okej, okay. Bara en inblick i hur vi var som personer här. Men jag tror inte vi bölade så mycket och tyckte så mycket synd om oss själva. Nej. Så just den live, jag vet inte vart den kommer ifrån. Så här, vi bara skulle skriva en sorgsen kärlekslåt. Jag känner mig så... Du har impat på mig här idag faktiskt. Ja, jag sa ju i slutet av förra avsnittet att jag hade något spännande till det här avsnittet, och det var det här jag tänkte på då. Wow. Men jag minns att du skrev den här låten, men jag minns att du var lite mer heartbroken-ish, fast jag vet inte, så det, jag tror det är lite mer din låt, men jag var där och jag tror du mår så här dåligt. Men från första versen där vi ska ta med oss hem här nu är ju den här Taylor Swift-rimningen då, som är Can't you just understand, som rimmar på Crying because I want you to understand. Det är så dåligt. Repetition kan vara snyggt av ord, man måste inte alltid. Men det där var inte så snyggt. Sen vi kan ju köra refrängen en gång, som går: My friends made me forget you for a while, and I stopped thinking of you for a moment of my life. Put on a mask to fake a smile, maybe just carve it in with a knife. Det blir väldigt mörkt där. Ja, faktiskt. Jag tar på mig en mask för att fejka mitt leende, eller så bara karvar jag in det med en kniv. Rostig kniv. Vers 2 då: They said I had to move on, but they didn't say it would be so hard. I'm crying all night until the break of dawn. For the rest of my life I'll be scarred. Jag antar att det är för att man har karvat då. I'm sorry for all the bad things I've done. You trusted me and I failed you. Our bond was stronger than the bond between a mother and son. Det tyckte jag var jättedumt. Alltså jag... I looked at things from another view. Jag vill inte säga det till när jag trodde det här var en person som faktiskt bad om hjälp. Ja. Men alltså, det där med mother and son grejer är riktigt dåligt. Ja. Det är illa skrivet. Ja, och det är ännu mer illa skrivet, för att jag läste det rätt, men vi har skrivit our bound. Alltså med B-O-U-N-D. Our bound was stronger than the bound between a mother and son. I looked at things from another view. Sen är det refräng igen, och sen kommer vi till den versen som jag sjöng här nu. Now I'm different, I will not lie. As I told you in the letters I've sent you, I'll love you till I die. Our bond was stronger than the bond between a mother and son. My life was ended before it even begun. Began borde det vara faktiskt då. Och sen i sista refrängen här. Kan inte vi spela in den här? Ja, det måste vi fan göra. I sista refrängen här så ändras det ju då såklart. I refrängen. My friends can't stop me and now I feel so alive. Now I'm thinking of you every moment of my life. Took off the mask and then a real smile could arrive. my wounds are healed and I'm dropping my knife. I bryggan här så står det att vi ska oa refrängen. Oa hela natt. Ja, så det var Fake a Smile. Du kan ju se över den här lite. Så, alltså det är helt sjukt. När jag bara såg den där och bara, den finns. Vi har inte drömt det här. Nej, den alltså, är där. Sjukt. Och så dålig. Så jävla dålig. Ja, så dålig. Ja. Jag tror det blir sorgligt och bra om vi skriver så här. Introplock. Undrar hur ofta vi byter ackord. Känner att du vill du testa? Ja, kan jag. Se om du ska vi försöka göra en asbra Fake a Smile-version här.
Jag vet inte, som sagt, du stämde gitarrerna för att de har stått här. Och, men du är ju lite mer musikaliskt kunnig, så. Can, det är, can, den är väldigt låg. Ja. Alltså, can you see what I'm trying to say? Ja. Can't you just under bindestreck? No. Can't you hear me crying every day? Är det ett C-moll här? Nej, E-moll var tråkigt. Det hade varit snyggare med ett C-moll faktiskt. Det är inga avancerade ackord. I want you to understand. Maj är jättelångt här. My friends made me forget you for a while. Det saknas ett akkord, tycker jag. Ja. My friends. Den gick liksom. My friends made me forget you for a while. Så. My friends made me forget you. Här vet jag. For a while. Ja, det är snyggt. Ja, vi kommer att göra den här bättre. Ja, men så här skriver man musik när man har skrivit musik för. Eller alltså när man har en gammal låt och så här, spelar en helt nytt. Så glömmer man. And I start thinking of you. Sjua. For a while. Lite Cornelis Vreeswijk. Du blir ju bra helt plötsligt. Put on a mask to fake a smile. Maybe just carve it in with a knife. Alltså, den första där. Alltså, just... vi kommer säkert på den linen. Ja, precis. Put on a mask and fake a smile. Det är det enda som jag tycker liksom funkar. För att det är ju ändå någonting. Ja, put precis. On a mask and fake a smile. Ja. Vi kom på den och sen behövde vi skriva en hel låt till den. Ja. Vilket var svårt. Men det där, wow, okay. Den där ska ju typ, jag ska typ rama in den där och sätta upp den. Vad hade du Adams mapp? Gilla och kommentera om ni vill att vi ska göra en ordentlig version. Vi skickar 16 spår till Hult så får han lösa det. Men sen som sagt, här ligger också gamla filmmanus och andra låtar som vi spelade. Men är du redo för att hoppa lite mer tillbaka i tiden? Eller för att det var en till sak som jag hittade i den här. Jag är jätteredo. Alltså, du har bara gömt. Nu har ändå jag varit här innan dig idag. Kommer du ihåg den här? Ja, den där har hängt på väggen, va? I repan. Ja. Det är Slipknot. Jag kommer ihåg att när vi flyttade ur replokalen, om du håller upp där. Det här är en Slipknot-flagga. När vi flyttade ut replokalen så tog vi alla lite olika saker. Ja. Någon så tog Avenged Sevenfold-planschen och så. Ja. Och jag tog den här. Dofta på den här en gång. Och se vad du känner att den doftar som. Du kanske inte har så bra luktminne. Nej, det har jag verkligen inte. Men den luktar exakt så som replokalen luktade. Den hade kvar den doften. Ja, här. I mitten av Slipknot. Ja, luktar öl och Guntrum. Åh, saknar Guntrum alltså. Pale öl. Ja, här. Precis här. Mm. Alltså, fan. Det var, alltså, jag bara kastades rakt bakåt när jag öppnade den där. Shit, vad vi är gamla. Ja. Så, och massa nötta jävla plektrum. De här svarta, kommer du ihåg dem? Svart. Grå, supertjocka plektrum. Just det, de här med såhär, ser ut som en marmorskiva typ. Precis. Som man har gjort det till ett plektrum. De använde jag köpte en gång, köpte jag typ ett 50-pack med dem. Jag behövde aldrig mer köpa plektrum. Som är mina high-fiener som jag har nu, de här Word, mina plektrum jag använder. Word? Nej, det var väldigt kul. Ja, vi får spela in den så att man kan få höra låten i sin fulla prakt. Jag kommer inte ihåg hur melodin gick riktigt. Ja, det är just det där i refrängen kommer jag ihåg lite mer. Men... Put on a mask and fake a smile. Maybe just carve it in with a knife. Alltså, men riktigt kul att hitta den där faktiskt, ska jag säga. Det trodde du inte, va? Nej, det trodde jag absolut inte när jag åkte hit idag. Det är jättekul, tycker jag. Bra jobbat. Jag var så nervös att du skulle känna igen den när jag bara läste upp texten. Nej, jag hade ju ingen aning. Men ändå gullig det som var, om du kan försöka lite. Ja, men jag
Jag hjälper gärna till med musik. Jag har haft gamla elever som har skickat sångtexter till mig. Och det är så svårt att bedöma sångtexter. Nu går jag förbi, nu är jag inte så sarkastisk längre. Men det är väldigt svårt att bedöma låttexter på bara själva texten. För det, jag kan lika gärna vara en dikt. Mm. Så en låttext kan vara hur dum som helst. Mm. Om den är omslagen i en bra musikalisk omgivning. Så det, man måste inte kunna skriva asbra texter. Tänk på någon som Mange Schmidt. Som skriver texter som liksom min första rapplåt man gjorde på musiklektionen i sjuan liksom. Mm. Den typen av text är ju Mange Schmidt. Mm. Fast han gör det på så bra sätt så att det blir asbra rapplåtar. Ja. Att han inte tar sig själv så seriöst. Och mycket av musiken som jag lyssnar på nu för tiden, typ om jag lyssnar på Moron Police, så har de väldigt bra textskrivande. Men ibland så bara går de helt off the rail och bara skvidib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 
är så här asdåligt men bra. Mm. Ja, så ta inte själva för seriöst. Mm. Vet du att jag hade tänkt att spara på texten först? Eftersom att du tänkte att du skulle spela den på mitt bröllop, så tänkte jag att fan, det här skulle man på ditt framtida bröllop. Men så kände när jag läste igenom texten bara, det här blir dålig stämning. Ja. Det är riktigt dålig stämning. Jag skulle ha skrattat åt det. Dessutom så är det också past love liksom. Ja, alltså, den här ska jag med Josef och jag då till våra dåvarande flickvänner. Det här inte jag, det tar jag nu. Alltså det är så här, det är bara en depptext. Sen på slutet är så bara, fan det här är för deppigt. Vi måste ju få det att låta som att de faktiskt klarar får oss att inte må så här. När vi ska sjunga det till våra flickvänner liksom. Så ja, bara, I put down the knife and a real smile can appear. Oh, I found as I looked at things from another view. Från en annan vy. Det känns konstigt. Ja. I viewed things from another perspective hade ju varit mer. Ah, fan. Mm. Vi kommer att, jag tycker vi ska behålla originaltexten. Ja. Men frågan är om vi ska sjunga Bound då till exempel, ja, eller Bond. Ja. Åh. Oh. Ja, det måste vi göra. Ja, fan, det ska vara kul. Jag vill göra en take på den här låten som är i stil med Oh Baby Don't Cry av Jack's Films. En av de bästa låtarna som finns på YouTube. Ja, hur fan går den? Oh baby don't cry. Just det. Lay your head on my shoulder. Det är från hans serie med så här roliga kommentarer på YouTube. Your grammar sucks. Och det var en som hade skrivit en YouTube-kommentar bara, jag har jobbat lite grann på en låttext. Jag vet inte vad du tycker, men här är den. Och så skriver du hela texten, så de sjunger ju alla stavfel och det är skitroligt. Ja, det måste jag göra. Jag får visa den för dig sen. Den är jätterolig faktiskt. Ja, fy fan. Jag blev helt uttömd, kände jag nu. Jag är rätt trött också. Så att all den här glädjen och energi som jag har spenderat nu, det finns inget kvar. Nej. Jag är helt slutkörd som pappa nybliven trött. Far. Shoutout till alla födrar där. Födrar? Du tänkte som fädrar fast föräldrar? Ja, eller som mödrar fast för pappor liksom. Ja, fadrar. Fäder. Födrar. Födrar. Jag tyckte det var bättre. Ja. Fan, det är mycket vet du när man nu blev en pappa. Jag blev väldigt glad när jag köpte ett nytt diskställ till exempel. Det var min höjdpunkt. För att det går åt så jävla mycket flaskor och containrar och grejer. Containrar? Ja, men alltså saker som det är mjölk och ersättning. Beställer och ni hem sånt i containervis? Containers. Kan man inte säga container här? Nej. Vad säger man då? Behållare. Fast då diskar hela containrar. Hoppar ner. Ser dig bara försvinna ner i en container med en diskborste liksom. Alltså, jag köpte ett nytt diskställ. Det står ute på parkeringen. För det är så jävla stort. Nej, men jag köpte ett diskställ som jag kan då lägga mina diskade behållare i så, eller ja, som jag, för att det blir så här, Anna matar Ebbe och jag går och diskar dem där och sen så
var jag tvungen att stå och torka alla för att de skulle torkas. Fan, vi måste ha ett diskställ. Så där var min höjdpunkt. Ja, måste ha ett diskställ. Vi har inget diskställ, men vi ställer bara allting på en kökshandduk. Ja, det gjorde ju jag med sen, men det tar ju upp hela jävla köket då. Med alla containrar. Får inte plats hur många containrar som helst i köket. Ja, så det är liksom mata, sova, repeat just nu. Men förhoppningsvis så blir det lättare snart. Det är så här, när man har ett spädbarn, en nyfödd, så är det är många saker. Man kan inte göra någonting. Nej, alltså det är alltid någonting med barn. Eller så har man tur nog inte är någonting. Det kanske funkar jättebra att mata. Den kanske sover jättemycket och allt sånt. Det är jätteolika. Och vissa får problem med magen och så. Vi har ju försökt att... alltså alla barn som föds, allra flesta barn, jag ska inte säga alla barn för jag är inte säker, men de allra flesta barn som föds har en födslovikt och sen så går de ner i vikt. Ja, och, vadå? Ja, jag tänkte bara att det var ju ett rimligt påstående. Ja, de föds... Alla barn som föds väger någonting. Och sen går de ner i vikt, säger du? Sen går de ner i vikt. Ja. Det är allra vanligaste. Sen så vill man ju upp i vikt igen. Det är liksom man ska, ja, upp, man ska följa någon så här tillväxtkurva. Du är så här lång, då ska du väga så här mycket. Liksom. Mm. Ska upp till den. Och vissa barn har svårare än andra att komma upp igen från den här lägsta vikten. Ja. Så vi har kämpat lite och så. Men nu går det bra och framåt. Men jag måste typ vara med vid varje matning. Ja. Liksom. Så det blir mycket diskande och farande fram och tillbaka. Men nu jävlar. Nu, du vet, alla säger ju att Ebbe är så himla lik Anna. Ja. Eller de flesta säger det. Hon är så himla lik dig när du var liten. Och det ser man ju på foton och sånt. Ja. Men nu vet du, när han börjar tjocka till sig lite. Ja. Nu blir han lik mig. Jassa. Han är smalfet och har chipstuttar. För att det är också så här, när man dricker bröstmjölk så går liksom vissa hormoner kan följa med. Ja. Så det blir liksom lite tuttar så. Så nu ser han ut som mig. Wow, lite chippig tutti. Ja. Han är jättegullig. Så nu kommer han ha brösthår överallt förutom på bröstet. Vi rev benen bara. Ja, jag skulle... Man borde göra en graf över hur mycket brösthår eller hur mycket kroppsbehåring jag har, så skulle se. Jag försöker tänka hur den grafen skulle se ut. Ja, men kan vi inte bara göra en visuell en bild på dig? Ja. Alltså. Ja, men det känns som att det har varit roligt med en graf. Ja. Fast det vet jag inte. Jag har brösthår. Nej, jag har väldigt mycket hår upp hit. Sen alltså hoppar det och pekar på naveln. Ja. Ja, precis. Upp till naveln där det är jättemycket hår. Speciellt här bak. Sen börjar det igen. Nej, det börjar bli runt areolan liksom. Ja, där är det. Fy fan vad det växer där. Lådan är att ni lyssnade på synkat idag. Och sen så blir det som en prästkrage här. Ja, liksom. Ja, det är jättekul. Prästkrans. Vi har ju mobbat dig för det hela ditt liv, tror jag. Ja, det finns alltid någonting att mobba någon för. Det finns det faktiskt. Ja. Om man är kompisar. Man plockar ju ut lite grejer. Ja. Så att man, det här ska jag mobba dig för i resten av ditt liv, i resten av vår vänskap. Och det... Och vad har vi på mig? Vi har... Inget brösthår, lång panna, bollrädd, eller bollförsiktig som jag brukar kalla det. Såg du det jag skickade idag eller på Instagram? Det är jätteröst, jag måste visa det. Nej, jag ska kolla sen. Jag är lite seg på att kolla på Instagram. Ja, jag vet det. Så, men, dina enorma läppar har ju många tillfället igen. Så, ja. Jag har faktiskt väldigt stora läppar, fylliga, kyssbara. Ja, precis. Ja, jag kan inte hålla mig nästan. Det är så här, jag får ju gå i terapi efter varje avsnitt sin spelning, bara för att hålla mig i schack. Är det tre saker då? Eller hur många listar du nu? Det är väl typ det. Vi har brösthår, panna, bollrädd, bollförsiktig då. Ja. Och vad sa du mer? Stora läppar, fyra. Ja. Det känns som att fem hade varit trevligare. Kan du komma på något mer som du kan mobba mig för? Ja, det är inte så mycket om hur du ser ut, men det här var åt åsniklingar och sådana saker. Det har jag hängt med dig rätt länge. Ja, men det är ju för specifikt. Kom grabben så gen. Har inte vi pratat om det på det? Jag tror det. Jo, jag tror när Macke var med, tror jag. Men det måste vara någonting som är liksom så här fysiskt. Som man inte kan ändra på. Ja, precis. Det ska kunna göra ont hela tiden. Ja, precis. Stora tänder kan det vara. Ja, men vi har inte mobbat dig så mycket för... Nej, ni har missat liksom. Den. Så, nej.
Kan vi, du har håriga fötter har du. Ja, hobbit. Det brukar vi säga. Att jag, Mattias. Nu ska vi komma på fem saker om dig här nu. Ja. Det är glutenintolerant. Ja. liten snopp. Ja. Nej, vänta. Förlåt. Det är liten snopp, glutenintolerant. Ja. Om vi rankar där. Fan, är det mer då? Kristen pappa. Kristen överlag. Nej, men det är inte mer, det är inte så mycket att snygg morsa. Ja. Det har ju också det har inte så mycket med mig att göra. Nej, men det är ju ändå dig. Fan, vad är det mer? Det är ju, det känns som att vi har mobbat dig för mycket. min tand som var som var trasig har ni. Ja. Det är tanden alltså. Att det krävdes ett pappersbit för att tanden skulle lossna. Ja, det min problematiska tandhygien höll jag på att säga, men det var ju bara trasig, det var ju inte hygienens problem. Men det är också typ att du är lite speciell. Ja. Nu hittar jag på. Nej, men det saker du sitter och pillar och sådana saker. Fast det är spinkig. Fast det är inte så mycket. Alltså, eller nej, du har inte det är inte så att vi säger det. Nej, kanske inte. Jag tror nog inte det. Nej. Oh, tudde. Tuddis. Det är inte lika kul som det var lite snopp då. Ja, snoppis. Snoppis. Ja. Skriv in kommentarer om, eller ett mejl om fem saker som ni mobbar era kompisar för. För att alltså, mobbar man sina kompisar är det okej. Okay. Mm. För att de, om de är med på det. Det vet man, frågar aldrig. Han bara kör på. Alltså, mobbat Macke fanns snok i hela hans liv. Så kör stor näsa. Han kanske mår jättedåligt över det, men det skiter ju vi i. Ja, men sen så balanserar man upp det med så här, fan vad snygg du är som brandman. Ja, precis. Så, vad specifikt. Som brandman är det skit. Nu när du är brandman, då har du räddat din situation. Var inte snygg innan dess. Nej, men... fem saker kan man alltid hitta om sina bästa kompisar. Som man verkligen kan... trycka på, liksom. Tror jag. Vilket tycker du att vi har använt mest mot dig? Mot mig? Ja. jag tror det är mina matvanor. Ja, just det. Det är nog den största kanske, som kommer upp mest. Att du äter som en ekorre. Jag äter långsamt och jag är petig med maten och jag kan inte laga mat. Och Ibland så äter du mat som Angela gör i The Office. Det finns någon scen där hon sitter och äter på en jordnöt. Typ, så lite grann. Och så sparar till sen. Det är som att om du inte äter jättesmå tuggor så kommer du inte kunna andas. Ja, men mig och mina matvanor kopplat till min glutenintolerans har ju varit ett roligt så, tror jag. Att jag nischar in på så dumma saker så att det blir ofta att det kopplas till det. Ja, och sen du blir också verkligen... Som när jag käkar Pringles för att jag skulle bulka till gymmet. Det är det dummaste någonsin. Fy fan. Jag måste ju bli lite tjockare först. Jag har någonting att bygga på. Ja, för jag tyckte det var så svag. Om jag börjar gymma, då kommer jag ju försvinna. Min kropp har ju ingenting att hämta av. Men det är inte så det funkar. Nej, jag vet, men det visste jag. Jag är ju lite dum. Det är lite så här... ursäkter för att inte börja träna. Innan jag börjar gymma måste jag ju bli... Jag ska äta liksom 100% gluten trots att jag är glutenintolerant. Ja. Alltså, då när din mamma sa det till dig. När hon kom in på ditt rum och så bara... Varför äter du så mycket Pringles, Josef? Men jag vill göra det så att jag kan bli lite stor. Men det är ju bara gluten i de här. Och så sitter du där på ditt rum med din hylla som det står liksom 50 tomma Pringles-rör på. Så du har sparat på någon anledning. Varför gjorde man det? Varför sparade folk så här Axe sprayburkar som var tomma? Inte. Eller Pringles-rör? Eller typ Monster? Early onset autism tror jag det. Ja, lite så. Ja. Vad ska man göra med dem? Det är inte så att det är något värde i dem mer än panten sen. Nej. Jag vet inte varför. Jag måste bara spara på Pringles. Jag sparar på vinflaskor. Jag sparar så här. Ja. Har du något sånt som du sparar på nu? Sparar du på snusdosorna eller alla gamla prillor? Liksom? Nej, jag gör ju faktiskt inte det. Så nej, jag har nog ingenting jag sparar på. Jag skulle kunna tänka mig, alltså det man skulle kunna spara nu är ju så här, om du har, säg att du har köpt något vin eller någon fin whisky som, eller flaskan är fin liksom. Ja. Det här kan jag göra till en ljushållare sen. Kan sitta och ställa weedljus i. Ja, jag sparar lite tomma whiskylådor som man har köpt. Mm, det står ju i skåpet. Så det
Det sparar man ju på. Faktiskt. Det är sant. Vill du läsa lite mejl? Ja, jag tänkte det. Vi ska avsluta här med lite mejl som vi alltid gör. Så vill ni ha chans att höras någonting i våran podd, så skriv ett mejl. Så kanske vi läser upp just ditt mejl nästa gång. Varför? Jag hade plockat ut någonting. Här har vi. Från Alex. Hej Mattias och Gluten, Glåten, eller vad fan du nu heter. Och jag undrar bara... Fick jag... Du bara, han bara satte ditt namn. Och jag undrar bara vad det krävs för att Mattias ska klippa sin frilla till något annat än det första håralternativet när du ska göra en gubbe i Sims. Tack för denna plågsamma skitpodd. Vet du att jag har inte klippt mig nu på över... 2 veckor. Nej, en månad. Ja. Ändå. Och det, skägget börjar bli väldigt långt och håret börjar också börja bli väldigt långt, men så frågar Anna, tycker du att jag ser för jävligt ut? Hon sa, nej, jag tycker det ser lite tuff ut, så jag fortsätter spara på de pengarna. Kan jag köpa blöjor för istället. Det är bra. Vi tar en till här. Hej Arlanda och glutenfri ungdomsutbildare. Ni lyckas alltid att få mina öron att blöda varenda vecka när jag åker buss till mina studier. I alla fall, här kommer min fråga. Ni kanske har svarat på det här i podden redan, men vad var ert första spel ni spelade, om ni kommer ihåg det från urminnes tider sedan? Med vänliga hälsningar, jag. Skickat från mitt lokala busstidstabell. Okej. Okay. Det första spelet som jag minns att jag spelade var antingen vi ser på Greveholm eller Mullmäcke bygger bilar. Ja, det är svårt att välja det första utav poolen utav tidiga spel som man vet att man spelar. Ja. Jag tror jag vet var vår dator stod hemma i det gamla huset när jag spelade här. Det kan ju ha varit, jag tror det var något av de här första Windows-spelen, typ Pinball Machine. Ja, precis. Liksom, det var nog bland de första. Men kan man räkna? Alltså, jag tänker man turas om, minns jag, vid datorn. Men det måste vara ett spel som du haft på skiva typ, tänker jag ändå. Ja. Eller på diskett. Mm. På skiva eller diskett. Hade du någonsin sån Kellogg's spel? Ja, det hade jag ju. Jag spelade det här. Det var några så här kletiga små grejer. Ris, fast bruna. Jaha, alltså ljusbruna. Nesquik? Nej, ljusbruna. Kletiga med en vit... Coco Pops? Ja. Det var en vit typ isman på paketet. Nej, det vet jag inte. Där fick jag ett spel i alla fall. När man skulle gå och hitta sin, den mindre varianten av sig själv, sin son eller whatever, sin sidekick. Mm. En stor och en liten snöman. Skulle man bara gå på ett berg och försöka hitta honom och klara att hoppa över, klättra upp och för väggar och skit. Där kommer jag ihåg att jag spelade. Jag minns att jag spelade Hugo. Hugo är, och det vet jag inte exakt, men det var länge sedan liksom. Jag hade något fotbollsspel som var med han från Frosties. Tiger. Great. Tony, ja. The Tiger. Tony the Tiger, ja, precis. Tony Tiger. Men sen annars så är det typ Elastomania, det här motorcykelspelet var också väldigt tidigt. Så det är svårt för mig att sortera vilket som men var Elastomania först. Tror jag nog är senare, för det är, eller det beror på när du började spela dator i för sig, men Elastomania var ett sånt spel som man laddade ner, kommer jag ihåg, från internet. Det hade okay. Man inte på skiva. Nej. Det var liksom... Ja, det kan ha varit lite senare då. Jag vet inte, Petson och Findus. Mm. När man skulle sätta in möbler i små skogshus och skit. Det... Vad duktig du är, för det får du en möbel. Så. Men det var nog lite senare också, för det var lite mera mullemäcktiden när man fick klicka och göra saker. Och ja, jag hade, lite mera grafiskt utmanande spel. Det var ju många spel som var i den stilen. Jag hade ett sånt spel som Petson och Findus, fast det var Mumindalen. Oh. Och då kommer jag ihåg att det är en känsla av de här spelen som känns så här Uncanny Valley-aktigt ibland. Mm. Speciellt när det har gått från att vara så här 2D-tecknat. Ja. Sen plötsligt kommer någon 3D-grej. Ja. Just i Mumindalen var det typ att du skulle åka ut i Mumindalen på en tågräls och välja rätt väg. Och om du inte valde rätt väg så kom du till en återvändspunkt liksom från början. Men när du kom till den där så kände jag bara tomhet liksom. Allting bara slocknade framför öronen. Så, ja. Så det var väl våra första minnen. Jo, jag har också ett första spelminne av att jag och min brorsa sitter vid familjedatorn och spelar Worms. Mm. Och då var det klassiska att han satt och spelade och jag satt bredvid. Och sen så gick det inte bra.
Man spelade mot datorn liksom, och vi ville klara en bana, och då så kom jag ihåg att han blev irriterad, bara fan det går inte bra, och då kände jag fan det här var ingen kul längre, ska jag gå? Och då sa han till mig, nej du får inte gå nu, för att om du går då ändras det och då kommer det kanske gå ännu sämre. Ja. Och så satt jag där, och jag tror det var samma tillfälle som jag satt med ett skosnöre i nacken. Ja. Och körde så här fram och tillbaka. 1, 2, 1, 2. Nu tittar inte du, så du får se. Nej, jag ser. Skosnöre så, ja, runt nacken. Satt så här, åh vad varmt och skönt det blir. Och så bara, jag kör lite snabbare. Fortsatte, det är jättevarmt och skönt det här. Och sen så stannade jag. Och då skrek jag, för då hade jag gjort tredje gradens brännskador i nacken. Hade du någonting där som du ville säga? Det här minns jag att jag spelade hemma hos en kompis. World Cup. Det här var ett gammalt fotbollsspel. World Cup 98. Åh jävlar, till PlayStation. Så, ja. Och det, alltså då, jag vet att vi förlorade varenda game. Det var på Nintendo 64 vi spelade. Aha, här, tror jag. Det kanske fanns det på den. Så men... att det är nog kanske ett av de tidigare faktiskt. Men det här var ett av de senare avsnitten av Synkat Podcast. Avsnitt just nu i alla fall. 69. Nice. Senaste avsnittet ni kan lyssna på. I alla fall om ni lyssnar på det nu. Ja, det där blir inte logiskt. Men, nej. Det har varit vecka 4. Nästa vecka är det vecka 5. Mm. Då blickar vi framåt. Mitt namn har varit och kommer fortsätta vara Josef. Hej. Och med mig så har vi haft Mattias. Tjo! Tjo, Faderittan, vi gick i mål. Lambo. Tack för era mejl. Tack för er support. Tack för att ni lyssnar. Vill ni skicka mejl är det synkatpodcast@gmail.com. Ni kan följa på Instagram och TikTok där det är också synkatpodcast. Då kommer det upp lite roliga klipp och lite inlägg och sådana saker. Kanske vi lägger upp någonting från Fake a Smile eller bilden som du har ritat till. Fan, det får ni se. Det blir en överraskning. Vi hörs nästa gång. Yeah. Nu har vi synkat lite. Hej då. Tack och hej. Sköt på dig. Tack och hej. Tack och hej då.